شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግዝፈ ሻምሊን ግዝ ፍሪድ ሎም ድማ ኩሉ ጊዜ ንጎንጎን መጽእ ምስ ሓውና ሲም ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ንዝበለጸ ማዓት ዝበለጸ ቃልን ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና och nu har vi kommit med programmet det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ድማ ነዚ ማዓልቲ ዝኾነ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና Och idag ska vi få ta del av ord för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል እኹል ሓይሊ ኣለና ኣብ ውሽጥና ድብል እዩ Och dagens ord det är vi har tillräckligt med kraft i oss. መጽሐፍ ቅዱስ ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 1:8 I Apostlagärningarna kapitel 1 vers 8. መንፈስ ቅዱስ ናባኻትኩም ዝወርድ ገና ሓይሊ ክትቀበሉ ኣብ ኢየሩሳሌምን ኣብ ኩላ ይሁዳን ኣብ ሰማርያን ክሳዕ ወሰን ምድሪ ምስክር ክትኮኑኒ ኢኹም በሎ Det står, men när den heliga ande kommer över er ska ni få kraft att bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. ሪኹም መንፈስ ቅዱስ ናባኹም ምስ መጸ እትመጸሉ ጊዜ ሓይሊ ክትቀበሉ ኢኹም ኢሉ Så när den heliga ande kommer över er så ska ni få ta emot kraft, står det. እዚ ሓይሊ እዚ ድማ ናተይ ምስክርነት ክሳዕ ብዘላ ምድሪ ክገብረኩም ኢሉ Och det står när den här kraften kommer så kommer den ta er till hela runt om i världen för att ni ska vittna. ምክንያቱ ብጀካ እዚ ሓይሊ እዚ ናይ ጎይታ ምስክርነት ክትኮን ኣይትኽእልን ኢኻ Utan den här kraften så kan du inte bli Guds vittne. ድኹም ክርስቲያን የለን Det finns ingen som är svag kristen. እቲ ሽግር ግን ንዘለዎ ሓይሊ ዘይነቕሐ ክርስቲያን ግን ብዙሕ እዩ Men det finns många som inte har vaknat till den kraften som finns inom dem. ምክንያቱ ነፍስ ወከፍ መንፈስ ቅዱስ ዘለዎ ሓይሊ ኣለዎ För varenda en person som har den heliga ande har Guds kraft i sig. ስለዚ ድሕሪ መንፈስ ቅዱስ ምቕባልና ኣነ ድኹም እዩ ክንብል ኣይግብአናን እዩ Så när vi har tagit emot den heliga ande och att vi säger vi är svaga, det är inte rätt. ዘድሊ ዘበለ ሓይሊ ኩሉስ ኦሬዲ ኣብ ውሽጥኹም እዩ ዘሎ All kraft som behövs finns redan inom er. ምክንያቱ መንፈስ ቅዱስ ብምልኣት እዩ ውሽጥና ዘሎ Och det är för att den heliga ande har kommit i sin fullhet inom er. ንዝደለናዮ ዝኸውን ሓይሊ ኣብ ውሽጥና ኣለና Till vilken än vi behöver kraft för så finns det inom oss. ስለዚ ሎሚ እመኑ Så tro från mig idag እኹል ሓይሊ ኣብ ውሽጥኩም ከም ዘለኩም att ni har tillräckligt med kraft inom er. ማንም ዓይነት ኩነታት ኣብ ህይወትኩም ዘሎ ክቕይሮ ዝኽእል ዱናሚስ ዝኾነ ሓይሊ ኣባኹም ኣሎ Till vad än ni behöver övervinna i, ni har den kraften inom er. እዚ ዱናሚስ ዝብል ዘሎ ሓይሊ ድብል ቃል ተጻሒፉ ዘሎ ዱናሚስ ዝብል ኣብቲ ናይ ግሪክ Det här ordet kraft i det grekiska står det dynamik. እዚ ዱናሚስ ኣብ ውሽጥኩም እዩ ዘሎ Det här dynamis finns inom er. ለውጢ ክፈጥር ዝኽእል ሓይሊ ማለት እዩ Det är en kraft som kan hämta förändring. ስለዚ ማንም ዓይነት ነገር ኣብ ዙርያኹም ዘሎ ካብቲ ኣብ ውሽጥኩም ዘሎ ሓይሊ ኣይበልፅን እዩ Så vad än det är runt omkring er ni har, det kan inte bli starkare än den kraften som finns inom er. ዘጋጠመ የጋጥምኩም ንዘጋጥመኩም ኩሉ እኹል ሓይሊ ኣለኩም Vad är det än ni möter så har ni tillräckligt med kraft som kan övervinna det. ግን እመኑኹ Men ni behöver tro på det. እኹል ሓይሊ ኣለኒ ኢልኩም እመኑ Ni behöver börja tro jag har tillräckligt med kraft. ሽዑ ኣባኹም ደሎ ሓይሊ ከመይ ከም ትሰርሕ ክትርእይዎ ኢኹም Då kommer ni börja få se till vilken nivå det kommer manifestera och visa sig. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ካልኣይ ቆሮንጦስ I andra Korinthierbrevet ምዕራፍ 4:7 vers 4, kapitel 4 vers 7. ግና እቲ ማእልያ ዘይብሉ ሓይሊ ካብ ኣምላኽ እምበር ካባና ምእንቲ ከይከውን እዚ መዝገብ እዚ ኣብ ኣቕሓ መሬት እዩ ዘሎና Och det står, med denna skatt har vi i lerkärl för att den väldiga kraften som ska vara Guds och inte komma från oss. ሪኢኹም ማእልያ ዘይብሉ ሓይሊ ኢልዎ Det står den väldiga kraften. እዚ ማእልያ ዘይብሉ ሓይሊ ኣብ ውሽጥና እዩ ዘሎ Så den kraften finns inom oss. ስለዚ ካብ ሎምናዝ ኣብ ውሽጥኩም ዘሎ ሓይሊ ተባራበሩ Så vakna till den kraft som finns inom በዚ er ሓይሊ እዚ ድማ ንኩሉ ነገራትኩም ቀይርዎ och börja leva och förändra era omständigheter genom den här kraften. እኹል ሓይሊ ኣብ ውሽጥኩም ኣሎ Ni har tillräckligt med kraft inom er. Guds frid.